Mikael Lindberg, fantastiskt här. Minus 9 idag, totalt minus 12 och delad 2 här efter andra dagen. Hur kändes det? Är det skönt? Ja, absolut. Det var en väldigt trevlig och bra dag på banan. Så att absolut. Vad kändes bäst då? Var det puttarna? Var det utspelet? Jag tyckte jag spelade ganska bra från tee till green igår också. Men idag var det nog något bättre från tee till green. Men idag fick jag väldigt många puttar. Så att, det var framförallt puttningen som jag lyckades med idag. Mm. Fantastiskt bra. Och nu är det att ladda om här för sista 2 dagarna. Det är skönt. Första katten är alltid liksom en del då, men nu ligger du i topp och det är jättekul. Så vad är strategin nu då? Det är fortsätta enligt plan och förhoppningsvis så fortsätter spelet och puttningen i helgen också, men återstår att se. Stort lycka till nu då och hoppas att vädret håller i sig, för då blir det mycket birdies. Så lycka till! Tack så jättemycket. Grattis. Tack.